god vänner! Lite varstans Bertie Böjda. Och välkomna sig vara till Västgötanet. Och vi kickar igång ut med en gång där alltså. Att bli flinthårig är ett normalt förekommande kömmer. Vi har träffat Lars Persson som lider utav komplex för flintbuck. Ja, mitt liv som tunnhårig, det är ju tungt va. Jag får ju lida hela tiden när jag är ute. Här har du ett riktigt fint vax du. Mm. Det kan du använda både till bilen och till... Flinten, ja. Bara jag är ute och går på gata eller går i affären. Eller, även på jobbet är ju folk på mig. Den här bilen, den gillar jag. Jag har ju hår. Det är ju här nere, men här uppe är det ju rätt kallt. Täckt golv med plyfagolv, täckt vägg här. Och så har vi ett riktigt hårresande erbjudande på den här bilen just nu. Var hon den där blonda och jobbar inte kvar här? Nej, tyvärr. Ja, jag får ju lida hela tiden i samhället. Så. Det är gartungt för mig det här. Det är folk är på mig hela tiden när de får... Ja. Så är du med och åka kaffe eller? Nej, tack. Är det klart? Då kanske du blir rufsig hårt. Jag skakade bra i vitrinet i förra vecka. När traktorrace i Södra Lundby anordnades för 51 år i rad. Och det var ju då Vingelvatten AB som sponsrade hela kvällen. Det är svårt att avgöra om det är doften av diesel eller hembränt som ligger tung över tävlingsområdet. Jag befinner mig med andra ord i Södra Lundby och här ska det köras traktor. Kom igen, det får vi med mer. Jag står här med Rasmus von Bly, årlig besökare här i Södra Lundby. Kan du berätta lite varför du kommer hit? Nej, jag är ju här för att bebredda mitt kundregister. Ska vi säga två pallar? Det finns många här med både adresser och telefonnummer man kan prata med, va? Vi har lagtävling nu, Stefan, som ska göras. Vad handlar det här om? 100 meter hemkör. 5 liter brännvin, tror jag. Det är viktigt att berätta att vi har redan så att vi har redan så att vi har redan. Där börjar dricka. Han måste alltså få in sig allt innan de går i mål. Förra året så deltog ni ju och kom till final, men tvingades avbryta på grund av skada. Hur tänker ni i år kring att ställa upp? Ja, jag hoppas att det blir bättre än i fjol i alla fall, för att förra året då var det ju minusgrejer ute och han fick ju något problem med fingrar där, så det gick ju åt helsike då. Nej, det var inget att jamsa om, men jag var ju missen 2-8 i självdigt. Det är då diagnosen pigelinfinger på en i näven. Många av experterna är på plats. Tippar på att ni har en 50% chans att vinna. Självklart. Vad fan? Morsan! Du tappar ju en intervju med fan! Reva, han är på år! Vilken lagtävlar, vilken kämpa! Medan med det här, titta här på sporten! Den klassiska tävlingen! Är lamporna, det är varmt här inne! Kultur i sin renaste form utspelade sig på Canvas Arena i Marie... Jag får ta lite te. I Mariestad. Det var VM i dunka plåt. Lappen har vi på. En lös, rätt så stor. Jag fokuserar här! Det är för fan! Raj! Kom här nere! Akustikreglerat till Lucia här nere! För att ta en lupera! Jag skulle se så! Då blir det som på BB!
riktigt jävla ultraljud! Ett öronbedövande väsen väckte igår morses lokalbefolkningen i Nordgården med skräck. Det var en tjock och hornkatten Beowulf som gick och strök sig ut efter laggårdsväggar. Som sen kom hem och hasades in med stor jävla kokaburra i truten. Han la på veranda och så bultade på honom som fan. Så klustade han den flaxskinnen och hon. Därav ett jävla väsen. Ja, då var det dags för värt. Ja, då var det värt här då. Och i veckan blir det lite Hawaii. Då sola fräser ölig och sålagert. Och riktigt sylar in värme. Varning för stövel på mack. Och tendenser till att bli svett. Förekommer mest bort att ta skara länge. Där folk lär drypa jävel. Och gå med stora vinylplattor under armarna. Så vill det inte se ut som en kokt kräfta i kroppen. Så vill det till att det smör in med mössalsa. Gärna ett stort lager med guacamole. Det var allt för värt. Då var det dags för sporten. Och vi kickar igång ut med en gång. I förmiddags var det friidrotts-VM med Angerlösa. Och det var den grovhuggne Johnny Mattsson som släpper hem första platsen i snedsteg. Där han med den impregnerade tia sprang en minut på 58 sekunder. Akta på barnvagnen! Käften! Fan, jag fick ju halva råda sand i reba! Framför mig har jag en mycket stolt vinnare av 200 meter snedsteg. Det var en mycket spännande final. Det var kamp in i det sista får man väl säga. Och ett mycket starkt avslut av dig. Vad tycker du själv? Det gick fruktansvärt bra. Det var lite stert i början. Men sen efter halva vägen så kom vi på att bolaget stänger ju snart. Och måste ju rita och handla lite. Sen så är ju käringen hemma. Hon har ju ketchup i kanoten denna vecka. Och får fan inte komma för sent. Ja, det var allt för oss på Västgötan nu. Hallå. Kan jag få en kniv till? Nej. Men du kan få en sån jävla smäll så du jular ut härifrån! Hej med sig!